Jag skulle vilja fortsätta på temat vatten. Och jag är mycket glad för musik som skrevs i det förra århundradeskiftet i Frankrike. Det har jag inga. Det har jag. Det har jag, ja. Musik som skrevs i det förra århundradeskiftet i Frankrike. Mm. Alltså, man kan säga liv för Art Nouveau och jugendstil. Och musiken, den var ju inspirerad av impressionistisk konst, kan man säga. Och man, någon gång så kallar man det impressionistisk musik. Men Claude Debussy, som var en av de viktigaste komponisterna, han var inte glad för att hans musik blev kallad impressionistisk. Men det har man gjort av tradition. Så de stora namnen där, det var Claude Debussy och det var Maurice Ravel. Och det finns stora likheter i deras musik, men det är lite forskare likväl. Och det första stycket, alltså det här två stycken som man ska spela, ett av Debussy och ett av Ravel, det har också något med vann att göra. Claude Debussy, och det är lite forskare. Man kan höra forskaren hur de komponerar musiken. Claude Debussy komponerade detta stycke som heter Reflet de Donlo, som betyder reflexer i vannet. Och man kan tänka sig, liksom också i Ravels stycke, att det är springband, det är fontäner. Det är en måde att måla det visuella intrycket till musik. Så jag spelar alltså Claude Debussys Reflet de Donlo. Thank you.
snakke en gang. Og så går vi, vi er der før programmet, det er første gang, vi har været det. Det er godt at få noget nyt. Og så er der faktisk 10 minutter før tid, er der pause, kaffe, te, lavkage, og da de er kommet med det fra Govinda til København, op bag på bordet, og bagved står der 4 eller 5, jeg kan ikke lige huske, der står 4 forskellige lavkager med Martinus navn på, og de er alle sammen veganske, der står Martinus den 21 på den dag, Johan fik højtningsbevidsthed for godt 100 år siden. Og det er veganske alle sammen, og det skulle være laktosefri og alt det der, julefri og det hele, det kan vi bare gå ind. Så der er pause indtil 4:15, så kan I hygge, så hygge jer sammen og snakke sammen og alt det her. Og hvis I vil gå ud, vi kan, ja, der er stadigvæk ud, så kan I gå ud af glasdøren og gå ind igen til klokken 17. Undskyld. Jeg kan ikke